Karlsruhe första juni, kolla första gästen har redan börjat drucka. Det brukar vara så att fint folk kommer sent, men titta här, drottningen har redan kommit. Klockan 2:30 på eftermiddagen här och här är uppfödda bröderna. Anders, Håkan, drottningen, Annika. Tjena, tjena. Vilken fin dotter du har tagit med dig. Ja, det här är första filmen från Tusenklubbsfesten, men vi håller på att duka och fixa, men kolla, drottningen är här. Hej, hej. Kolla, matstund också. Kryp under, Patrik, och kolla hur det ser ut här.